Tjena, det har varit välkomna till en Minecraft PvP-video. Och idag kör vi på MCCTF. Och jag har köpt nya klasser. Jag ska byta tillbaka till Heavy först. Så det här startar alltid som Heavy, om du inte har valt någon klass. Alltså, jag har köpt Pyro. Eller kan jag så här, ska vi se, är det HUD man skriver? Nej, vänta. Slash kit. Här. Så. Här. De klasser jag kan använda är gröna. Nu ska vi säga. Så jag har köpt Pyro, Engineer, Dwarf och Assassin. Så vi kan börja visa Pyro, då den var den första, men mitt Minecraft kraschade innan jag skulle spela in egentligen. Men alltså, de har en insta-kill axe, och om du slår någon med den som brinner, om den ska dö, brinner, så dör de på ett slag. Även, det spelar ingen roll hur mycket HP de har, så HP de har, förlåt. Så det är exploderande pilar som jag träffar med dem, kolla. Och nu laggar det. Okej, de kommer tillbaka snart. Sen så finns en tändare då. Och nu laggar det extremt här. Kom igen. Nu. Okej, ni ser det. Så här fanns det en cake. Jag kan inte äta av den för. Wow, där laggar den det alltså. Sorry för det. Men ja, jag ska köra här lite. Då ska jag visa. Pyro, i alla fall. Jag gillar inte den här mappen så mycket för att det står sån här archers och headshotar den hela tiden. Det är en sak som är bra att veta när man kör Pyro är att medics har fire resistance, så du kan inte döda dem med axen. Eller, du kan döda dem med axen, men du kan inte tända eld på dem och sen man hittar dem. Oh shit, himla zombie. Så om vi går på den här kanske vi flyger fram. Japp. Okej, vi kan. Fick vi alla de där på eld. Ja, vi kan säga. Oh shit, nu går det inte bra så. Jag kanske ska vara lite försiktig. Det brukar gå ganska bra som Pyro, men inte när jag spelar ändå, såklart. Här har vi en blå och jag är röd. Sådär. Så jag har hotkeyer för att det ska vara snabbare och lättare. Och det är att man trycker på, nu vet det finns 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 på en tangentbord. Och jag tror att många av er vet också. Så om man trycker på någon av de tangenterna så hamnar man på någon av de här. Så, ja, om man hotkeyer till 1, då betyder det att man använder en hotkey till 1. Och om du då skjuter så här. Och sen så, när du träffar så trycker 1. Så går det mycket snabbare och sen slår de. Så, däremot, ni ser hur lätt man blir headshotad. Om man skjuter en, eller träffar en pyro, så kan du inte döda dem. För att de är typ immun på något sätt. Aj, shit. För de är immun mot att en annan pyro one hittar dem med en axe. Men, och medics då, kan inte brinna. Men annars kan du döda alla andra. Förutom dwarf när de är level 5. För då är de immun mot potions och eld. Så, jag kan säga lite mer om de klasserna sen, men nu fokuserar vi på pyro. Och just det, jag ska säga, alltså, han är helt enkelt inte kommit upp några videor på länge förutom min giveaway då. För att jag har varit sjuk. För jag har varit förkyld. Sen så försvann den förkylningen. Eller det gick över. Och sen så spelade jag in min liksom, när jag utsåg vilka vinnare. Och då var jag fortfarande lite förkyld. Och sen kom jag tillbaka lite typ. Så det var inte så kul. Alltså, vi kan köra Pyro på en annan map, eller på en annan map. Vi kan köra Engineer nu. Ska jag visa lite hur den fungerar. Så man har Iron Boots och Iron Helmet och sen så annars Leather. Och sen så finns det en Teleporter.
Vi kan placera en... här sitter andra teleporters då. Så om du placerar en sån så kommer du... typ... ja, du placerar två stycken så kan du teleporteras genom att gå på den. Så vi kan göra så här. Nu ska vi se här. Ska visa en cool grej. Om vi går upp på den där. Ska vi se här. Om vi går på den. Så kommer vi upp här. Så hugger vi sönder den här teleportern. Så kommer det där boken tillbaka. Sen så sätter vi teleportern. Typ. Ska vi se. Där istället. Och nu. Om jag går på teleportern igen. Så ska jag komma upp dit. Yes. Sen så finns det turrets. Den ser ut så här. Om vi placerar... ah, men seriöst! Jag hatar att den här mappen är så öppen. Okej. Okay. Ja. Ni förstår nu varför jag hatar den här mappen. Okej, okay, jag måste bara akta mig för skott. Där ser ni. Eller pilar. Ja, där är han, Oliven Pizza. Det finns två stycken som har pizza i sitt namn, som är asbra. Det finns en här lite pizzapunt, ja, någonting liknande. Och sen så, han, Oliven Pizza. De är asbra, båda två. De är typ kända från de här serverna. Ska vi se. Så. Nej! Nu kommer inte den där teleporten funka. Jo, det gjorde den. Det brukar vara cool då. Okej, nu ska vi se. Åh, det är någon som redan satt upp en här. Eller? Nej, det var min förut. Lol. Sen så gör vi så här. Okej, där då. Om vi tar mina pilar och lägger in i den så kommer den skjuta alla... alltså, då... den kommer skjuta alla enemies som är i närheten. Där hör ni plingljud. Så den skjuter själv ibland. Eller jag vet inte hur många gånger per minut. Eller jag tror det är en gång i sekunden. Och så finns det en regenerator. Och den tårta. När du äter den får du fullt HP och nya grejer. Och då kan du liksom fixa pilar och fylla på. Ja. Är det Oliver Pizza? Han är asbra archer tror jag. Sen så har de ett svärd, man kan göra så här. Du ser att den spammar. Nu försöker jag träffa honom. Så man kan styra den lite själv också. Däremot, det här kan vara väldigt svårt. Vissa gör så att de sätter ut en turret och fyller den med pilar. Eller fyller den lite med pilar. Kanske inte så här fullt som jag gör. Och sen så sticker de därifrån. Typ, och hoppas på att ingen hugger sönder den. För du kan hugga sönder det andra teamets engineer. Eller vad säger jag, turrets. Ja, oh, men seriöst, jag hade fyllt den. Nej. Okej, okay, en gång till försöker vi. Sen kan vi prova Dwarf, tror jag. Eller, vad heter det? Förlåt. Eller Assassin. Freaking ass, alltså. Någon som blir skitsur på typ en engine. Eller vad heter det? Nej! Jag kan inte sätta den tillräckligt nära. Åh, nej. Åh, dog han. Nej. De kan teleportera sig upp där. Fyll. Oj, så jag åt tårta utan himla ängheven. 2, 3, 4. Okej. Vi måste vara försiktigare. Skriver chat. Okej. Nej. Skit. Ja, nu står det. Teleporter is cooling down. Men ni ser det svårt där. Jag är inte bra på engineer alls, men jag köpte den ändå för att det är kul. Och försöka lite men ni ser att det är svårt. Om man inte kan. Okej. Upp. Oliver Pizza. Okej, han dog. Men jag tror det är bättre att sätta... där. Ah! Shit!
Nej, men... Ja, jag rock... Ja. Ja, hoppas det är kul att se på ändå. Även om det går skit just nu. Ska vi se. Ah! Nej! Oh, tack. Så det här är enda sättet att ta sig upp dit. Typ. Jag skulle ju kunna sätta upp på något annat ställe, men jag vill försöka här. Jag kanske borde stå här istället. Okej. Okay. Jag kan nå den därifrån. Ja, ah, just det. Om ni hör att... När man har mindre än, nu ska vi se om vi gör så här. Eller vart kan vi hoppa ner för att skada oss? Sådär, och sen så äter man. Då låter det som att man gör sig illa, men man blir lite healad. Och någon som försöker skjuta mig där. Shit, jag har redan spelat in typ 10 minuter. Tror jag. Ska kolla. Okej, det räcker så här. Så kan jag ställa mig lite försiktigt här. Japp, jag har redan spelat in 11 minuter. Det har vi nu, så provar vi en annan kast. För nu lyckas jag lite här. Han har inte tillräckligt mycket HP. Åh nej. Just det, ens pickaxe är bättre för. Åh, ni ser det OP den här. Åh, shit. Hila. Nej. Ja, men vi kan prova. Assassin. Oj. Assassin. Ska vi på. Men... Okej. Så ni ser, han som sätter upp där, han bara stuckit. Det är nog det bästa sättet, för annars blir man headshotad från den här mappen. Iallafall, den här klassen, man kan äta en speedboost, så får man speed 3. Nu fick jag däremot Narsha av den där killen som var där uppe. Iallafall, det finns speedboost. Jaha, han tog den här mappen, så det är gamen menar jag. Eller matchen. Ja, vi kör. Nu ska vi se, det kommer starta om servern nu. Så. Bjup. Här kan jag också se IP:n och den där. Och servern är bara på 1.6.4 just nu. Men nu borde jag kunna göra den. Och för man måste vänta en liten stund typ. Okej, jag hoppas jag inte hamnar på en as-tom server. Okej, det var inte så många som joinade. Okej, det blir mer. Ja, ah, den här mappen, den är rätt kul. Men jag köpte nyss Assassin, så det är ganska svårt. Dwarf däremot, jag fick en 41 kills. Jag fick 41 kills och 0 deaths på en map. Det var kul. Så alltså 41 i killstreak och inga deaths, det var nice. Men det var för att jag hade en vad heter de? Medic i närheten. Och Medic så blev jag as-OP sen en uppdatering nu. För... what? Ah, kom igen, det kraschar så himla mycket hela tiden. Just CTF. Som är tråkigt. Just det, om jag inte tänkt på det så räknar den inte ner heller så. Nej! Nej. Okej. Okay. Det skulle säga var att Medic så blev as-OP. De typ kan... Istället för att placera cobwebs kan du skicka eller kasta cobweb på en. Och det regenerar, så du behöver inte heala, bli healad för att få mer cobweb typ. Och sen så kan du... Du är immun mot eld, så du pyros är typ inte så farliga mot dig. Och sen så har regenerar du själv. Alltså... Ja, vad bra det går. Och sen
De har ett svärd med sharpness 1, och just det, de renar HP själva. Vad mer? De... tänk efter, de har... ganska mycket mat också, tror jag. Eller har de mat alls? Jag vet inte. Men om det är två medics blir det, då är de as-OP. I alla fall, så... nu går jag till Assassin. De har en Assassinate Redstone. Så det den gör att... när du högklickar med den... så skadar det asmycket. Så skadar det mindre och mindre och mindre och mindre. Och då får du jättemycket... jag ska se, vänta. Du får typ strength i några sekunder. Typ två sekunder. Sen skadar du... aha, den blåa som var... jag glömde bort att det var röd. Då ser ni att den... den där timen går upp, typ. Eller... XP'n. Just nu ska... jag tror det bara är två sekunder som man skadar, typ. Mer. Eller jag vet inte. Jo, det måste nog vara så. Så, nu fick jag också. Men i alla fall, om man gör så här. Ta speed. Sen så tar man... så ni. Plus att... nu ska jag ta den här. Speed 3. Wee. Och det bästa är när man har speed. Däremot, man kan inte regena om man har ingen mat. Så då får man gå upp till... ska vi se. Gå upp hit. Och sen så över hit. Det är typ det enda sättet att regena. För när man står på de här blocken. Det är nog lapis lazuli på andra sidan, antar jag. Då regenar man. Så, nu. Och... den, om du högklickar med Assassinate här så kommer svärdet flyttas hit också. Men vi kan ta speed. Ui. Som sagt, jag måste också träna på den här klassen. Pyro är den klassen jag är bäst på av de jag köpt. Ja, jag tror det. Okej. Okay. Vi kör. Sen så, nu kommer vi fram till någon. Ninjas har... ah! Skit. Vi går över hitport istället. Ninjas har speed hela tiden och ganska bra svärd. Men, och sen så har de enderpearls. Men de renar av att snika, vet jag. Men de har ju... just det. De har golden boots. Assassins. Men de har ingen armor alls. Alltså... Assassins har golden boots. Och ninjas har ingen armor alls. Okej, jag ska vänta tills jag... oh shit, jag kommer dö. Det är väldigt dåligt att de flyttar sig så här. Alltså då går det ju snabbare, men... det är svårt. Ja. Nu är det kanske Dorf nu också. Men... Assassin, som sagt, det är ganska svårt om man inte tränat, alltså. I alla fall, nu ska jag snika. För när man snikar så går leveln upp. Och för varje level får du en mer sharpness på ditt svärd. Och man har speed... nej, såhär, slowness 2. Så du kan i princip inte röra dig. Jag tror det, ja, det är slowness 2. Och det håller på för alltid, även om du räknar ner där. Det kommer förnyas hela tiden. Så... ja, bra. En medic. Jag ska se. Men det enda de man gör typ med dem, där står i ens flag room. Sen så... eller det enda, det är nog bäst för att skydda flaggan då. Sen så... där kommer en Mr. Andersson. Då skadar jag honom oss lätt. Och om man är level 5 så är man immun mot potions och sånt. Så jag måste levela upp till det egentligen innan jag borde gå in mot honom. Men det finns ju medics här så de kan heala mig sen så jag får ny mat och så. Okej, nu är jag immun mot honom. Så nu kan jag bara gå rakt in i honom. Och när man inte sniker så tappar man... level. Och om man blockar med sitt svärd så tappar man också mer typ level. Men då kan du inte ta mer än ett HP i damage. Och om du... du kan till och med blocka ett screen, eller ett screenshot, eller vad säger, ett headshot. Fast då tar du bort 100 levelar, eller 1000 levelar, eller vad var.
Så du kan överleva ett headshot så du fortfarande har kvar din killstreak, men... Ja, du tappar alla dina levelar och då måste du stå och liksom levela upp sakta sakta igen. Så... Jag vet inte exakt vad det är, men jag tror det är en mer knockback per var tredje level. Nu ska vi se. Nu ska jag ha två i knockback. Jep, och sen så är det en fire aspect per femte level. Så att om du är level 20, då har du fyra i fire aspect, borde det vara. Och... Ja. Så om jag är level 10, då ska vi få en ny fire aspect. Och du får en mer... sharpness per level. Så desto mer level, desto bättre. Så du kan liksom one-hitta typ archers i level 20, eller jag vet inte, men... Ska vi döda han där också? Så. Okej, två killstreak, det var inte mycket, men... Den bästa mappen jag vet inte vad den heter, men... Det är nästa mappen för Dorf, jag vet. Det är typ en sandsten som ser... Hur ska man förklara det? I mitten är det som en liten arena med en fontän i mitten. Jag vet inte hur man ska förklara, men... Det är säkert många mapper som ser ut som så. Men... just det, man kan ju blocka för vattnet. Det är någon bugg. Eller... En sak de borde fixa. Åh, fett nice att han fick in kobold där, så jag kunde döda någon. Men den där dåliga med Dorf då, att du måste typ stå still. Du kan inte ta dig framåt riktigt. Och sen så får man till lillfingret jag inte. Wow! Ja, men han healar mig hela tiden så. Vad lugnt. Just det, medics, om de healar dig. Det behöver man bara slå en. Jag vet inte om man behöver slå en med svärdet, men jag tror det. Och först, om du inte har fullt HP så får du typ regeneration. Men om du har fullt HP så... Jaha, där var den blå. Om du har fullt HP så får du nya grejer. Jag vet inte, så då. Är det där? Åh! Hihi. Okej. Så nu tappar jag lite level då, men... Det går saktare och saktare. Alltså, desto högre level där, desto segare går att... levla ner, eller vad man ska säga. De-levela kanske heter. Han var inte... Jag trodde han var blå först. Där är en till. Ja. Vi ser här, nu har vi fått... Kan jag försöka få fyra kills till. Sen måste jag avsluta den här videon. Så han kan vilja... Just det, knockback är en awesome också. Fast ibland kan jag tycka att det inte är så bra för att... då liksom... De flyger iväg och kan man inte slå dem igen. Då dör någon annan dem. För att eftersom att de har så dålig speed... Så är det svårt att dö, alltså slå ihjäl om det sen. Men om man har så bra sharpness så att de dör på ett slag så spelar det ingen roll. Då ser det bara kul ut för deras, man ramlar ju typ när man dör. Eller i alla fall här, för då blir man som en villager som ramlar och dör. Då flyger de snett iväg. Det ser jättekul ut. För det är något plugin som gör att när man dör blir man en villager som ramlar. Så det ser jättekul ut. Två hits. Just det, jag för mig det är per sharpness får du, eller skadar du ett halvt till ett och ett halvt HP mer. Tror det så. Okej, där var några. Vi
ser hur sakta det går. Kan gå. Ja, det tog sig. Men det nu blir nog allt för den här videon, så tack för att ni hittade. Hej då.